namn är Stig Engström, jag bor i Täby och är moderat. Jag är 52 och jag är grafiker, och som ni ser så gillar jag mat. Fredagen den 28 februari år 1986 jobbar jag i Skandias stora kontorskomplex till 23.05. Sen sa jag hej till vakten, nu drar jag på semester i Idre, vi ses om ett tag. Klockan var prick 23.19 när jag stämplade ut och sa tack för idag. Där på gatan såg jag han en man jag hatar och tog fram puffran jag lånat av han. Vapensamlaren som jag varit på middagsbjudning hos ibland. Jag följde efter och tänkte på sossar och sakerna som de förstört i vårt land. Plötsligt var det som någonting inom mig brast, jag blev tuff och min rädsla försvann. Jag sprang och sprang och sprang Tunnelgatan fram, trappan upp till Malmskillnadsgatan. Jag korsade den och tänkte sen nu vill jag till Sveavägen igen. Jag återvände till jobbet och sa att jag sett det som skett och att allt var så hemskt. Det tog jag sista bussen till Täby igen, och där somnade jag i min säng.